Herren vare med er. Och med din ande. Läsning ur det heliga evangeliet enligt Matteus. Vid den tiden framställde Jesus denna liknelse för sina lärjungar. Då blir det med himmelriket som när 10 unga flickor gick ut med sina facklor för att möta brudgummen. 5 av dem var oförståndiga och 5 var kloka. De oförståndiga hade tagit med sig facklorna, men inte någon olja till dem. De kloka hade med sig både oljekrukor och facklor. När brudgummen dröjde blev alla dåsiga och föll i sömn. Vid midnatt hördes ett rop: brudgummen är här, kom ut och möt honom. Då vaknade alla flickorna och gjorde i ordning sina facklor. De oförståndiga sade till de kloka: ge oss av er olja, våra facklor slockna. De kloka svarade: den kan aldrig räcka både till oss och till er. Gå istället och köp hos dem som säljer olja. Men medan de var borta och köpte kom brudgummen. De som stod färdiga och följde med honom in till bröllopsfesten, och porten stängdes. Efter en stund kom de andra flickorna och ropade: Herre, Herre, öppna för oss. Men han svarade: sannerligen, jag känner er inte. Håll er därför vakna. Ni vet inte när dagen och timmen är inne. Så lyder Herrens evangelium. Lovad vare du, Kristus. Kära systrar och bröder i Kristus. I övre Norrlands inland, där min familj har sina rötter, så var det in i modern tid ganska vanligt att händiga bönder snickrade ihop sina egna kistor som sedan togs fram på vårarna för att käras och torkas mot ladugårdsväggarna tills dagen var inne. Och i vissa benediktinkloster, för att ta ett exempel från en helt annan miljö, så var det under medeltiden sed att varje munk varje dag grävde en skopa jord för sin egen framtida grav. Bortsett från att det också kan ha funnits budgetmotiv till att hemma snickra kistor, så är såna här vanor exempel på det som kan sammanfattas med den latinska frasen memento mori. Kom ihåg att du är dödlig.
Dagens populärkultur gör däremot mycket för att få oss att glömma det här med utrop som 70 är det nya 50. Men i en årstid där naturen understryker budskapet, dessutom ett år präglat av en global pandemi, vill kyrkan på direkt uppmaning av sin Herre och grundare påminna om att det finns ett slut på allt vi ser och upplever i tid och rum, inklusive oss själva i tid och rum, ja, inklusive tiden och rummet. Och att den här insikten måste ha betydelse när vi är i tiden och rummet. Och det inte för att döda glädje, utan tvärtom för att påminna oss om den sanna glädje som sträcker sig längre än upplevelser här. Liksom påminna oss om hur den glädjen kan bli vår. I vår andra läsning ur första Thessalonikerbrevet, faktiskt den äldsta bevarade kristna text som finns, så kontrasterar aposteln Paulus kristen tro mot föreställningar hos dem som inte har något hopp. Han skriver direkt för de första kristna som väntade Jesus återkomst och världens dom under deras livstid. Men den är lika relevant i alla tider, också i vår. Därför att i varje söndagsmässa påminner vi oss om att Jesus en dag ska komma tillbaka som alltings domare. En händelse som i sig ska göra slut på, fullborda all tid. Vi bekänner det här i trosbekännelsen och när vi uttrycker trons mysterium i den eukaristiska bönen. Adventstiden, som är i antågande, har också denna Jesus andra ankomst som ett tema. Kanske, tänker jag, kunde vi lära av våra frikyrkliga vänner att oftare i våra vardagsliv påminna oss själva om detta, även om vi fortsätter vara okunniga om när. Inte minst borde vi göra detta, ständigt påminna oss om Jesus återkomst, för att bättre kunna relativisera sådant som inte har värde för vårt eviga liv med Gud. För att bättre kunna söka Guds vishet, det Gud uppenbarar av sig självt, före allt annat, som första läsningen ur Vishetens bok uppmanade till. Men den Jesus ankomst som vi vet inträffar i en överblickbar framtid, det är ju då vårt personliga möte med honom i vår dödsstund. Och det är det här som han vill förbereda oss för genom liknelsen om de flickorna som väntade på brudgummen i dagens evangelium. Bilden refererar till en antik judisk sed där brudgummen efter förlovningstiden skulle hemföra bruden till sig och en veckolång, oftast, bröllopsfest. Och detta i en procession vägledd av brudtärnor med facklor. Brudgummen i liknelsen representerar Kristus, bruden kyrkan och bröllopsfesten den eviga glädjen hos Gud. Flickorna som väntar och somnar blir en bild av vår osäkra livslängd. Facklorna av vår kristna tro och oljan en bild av vårt moraliska liv. Det vill säga de handlingar som utgår från men också stärker vår tro. Det Jesus säger med liknelsen är alltså memento mori. Kom ihåg att du är dödlig. Att var och en av oss i en för oss okänd dag ska möta honom personligen och därför måste hålla oss vakna och ha olja i krusen. Det vill säga vänta på ett klokt sätt, andligt förberedda. Och det här gör vi genom att bruka alla de medel som tron och den katolska kyrkan erbjuder. Personlig bön. Hellre regelbunden och kort än sällsynt och lång. Att öka vår kunskap om kyrkans lära och själen för den, i synnerhet på områden där djävulen som inte vill vår frestning frestar oss att inte vara trogna.
Vidare, att bruka sakramenten, i synnerhet biktens sakrament, och praktisera de andliga och kroppsliga barmhärtighetsverken. Inget av detta är raketforskning. Ingen nyhet. Vi känner till allt. Men vi måste komma ihåg att vi är oförståndiga om vi inte ber Gud om kraft för förbättringar. Att bruka alla dessa medel där så behövs. Att möta människor på dödsbädden ger insikt om vad en förståndig väntan handlar om. På deras yttersta, inför att brudgummen när som helst kommer, och med tillbakablick på det som nu inte längre kan ändras, så hör man aldrig människor ångra att de har jobbat för lite, shoppat för lite, haft för lite pengar, njutit för lite eller röstat på fel parti eller stött fel amerikansk presidentkandidat. Nej, inget av detta hör man. Det som istället framträder mer än någonting annat är sorgen för relationer som inte fungerade och medvetenheten om det egna ansvaret för det. Relationerna till Gud, till sig själv som man borde ha varit i kärlekens och sanningens fullkomliga ljus, och till andra. Kanske kan en förberedelse för ditt kommande möte med Jesus vara att den kommande veckan göra vad du kan för att hela en relation så att den blir rätt utan att du bums måste få rätt. Vår egen förberedelse kan vi aldrig i sista minuten kopiera över till andra. De kloka flickorna är inte ogina när de inte delar sin olja med de oförståndiga. De är ju där för att utföra en uppgift, och att ge bort olja så att de egna facklorna inte kan brinna, det är ju att svika sitt ansvar för den uppgift som de är där för. En person med levande tro, till och med ett helgon, kan inspirera och motivera andra, men aldrig injicera sitt eget liv in i någons annan i sista stund. Det går inte, för vi har nämligen alla samma frihet och därmed samma möjlighet att förbereda oss. Och vi hörde i liknelsen faktiskt ingen fortsättning där brudgummen kommer ut och till slut hämtar in de oförberedda ändå. Jesus varnar så här starkt, och det är en stark varning, för att han vill att vi ska hålla oss vakna, vara kloka, göra vad vi kan för att förbereda oss. Det är kärleken som leder honom till att varna oss, att veta och inte varna, det är att inte älska. Vad betyder det i mitt liv? Vad betyder det för min nästa? Ja, konkret. Finns det områden där min trohet till Kristus behöver öka, manifesterad i min trohet till den katolska kyrkan? Så är ju det katolska sambandet. Troheten till Kristus leder till en trohet till kyrkan. Och det som kyrkan tror, lär och vill att jag följer, även om det kostar i uppoffringar och till och med impopularitet. Vill jag ta den hjälp som kyrkan ger för det här? Och finns det i min närhet en katolik som inte längre praktiserar, inte har olja till facklan? Kan jag i den vecka som kommer föra ett samtal med honom eller henne om att komma tillbaka? Till exempel genom att gå iväg till bikt igen. Börja be, gå i kommunion eller en sakramental tillbedjansandakt inför Kristus själv på altaret här en fredags eftermiddag. Kära vänner, vårt största andliga ansvar som vuxna, det är till slut vår egen frälsning. Att svara på Guds erbjudande om evigt liv i Jesus Kristus genom att väntande förbereda oss på mötet med honom.
Men för vårt utövande av detta ansvar utlämnar Herren oss aldrig åt vår egen förmåga. I den heliga eukaristins offer erbjuder han istället sig själv som andligt stärkande föda för att jag, medveten om att han vill omvandla min dödlighet till uppståndelse och evigt liv, så att jag med vår responsoriesalm ska kunna förtrösta. Min själ ska bli mättad. Amen.